Ja, jag heter Henrik Greif. Kan du berätta lite om vad det är som har hänt här nu på ortopeden på SUS i Malmö? Ja, det som har hänt, vi fick ett automatlarm in till räddningstjänsten. Under framkörning får vi reda på att det brinner. Och att det brinner är då ingång 21 i trappan. Första styrkan på plats gör ett snabbt angrepp och konstaterar att det finns en brand i trappan. Vi förstärker upp det och låter även den andra släckbil gå in och gå mot och släcka brand och undersöka trappan. När ni går in, är det några personer i fara eller där finns ingen i det här trapphuset som är rökfyllt? Det vet vi inte i det läget, utan vi går in för att undersöka och det blir ju brandsläckning och livräddning. Och för det kan ju finnas personer i trapphuset. Dessutom har vi inte kontroll på om det har skett rökspridning in på avdelningarna. Så det vill vi också snabbt få kontroll på. Hur många rökdykare har varit insatta under den här insatsen? Primärt för rökdykning har vi haft inne 2 stycken rökdykargrupper och där är 3 stycken personer i varje sådan grupp. Sen har vi haft annan personal inne för kontroll då från rökfria trappor som har gått in och kontrollerat avdelningen. Har det funnits rök inne i själva vårdavdelningarna också eller har det bara funnits i trapphuset? Det är framförallt i trapphuset har funnits då stora mängder rök. Det har sipprat in små mängder rök på vissa ställen i angränsande lokaler, men inga stora mängder. Finns det någon naturlig förklaring till den här branden? Nej, vi har ingen förklaring till branden nu. Har det varit någon fara för de här patienterna och hur många patienter har funnits i byggnaden? Hur många patienter som har befunnit sig, det har jag inte riktigt koll på. Men det finns både avdelningar och det finns operationsverksamhet i byggnaden. Och det har absolut varit fara för dem. Risken finns att det blir rök som sprids in på avdelningarna och det är allvarligt.